Där Sebastian Veno Martinez för MMA.se med Vasi Id som möter Mario Marcus på Zone Pro League 1 imorgon. Och tillbaks igen i proffsvängarna. Din proffsdebut gick inte riktigt som väntat. Du mötte en väldigt, väldigt högt rankad grappler i PK Zadeh som i slutändan vann på det han är starkast på. Hur kollar du tillbaks på din upplevelse? För att många kan ju sänkas av en sån grej. Men om man kör positivt och kollar på förbättringar så kan man ju bli en mycket bättre fighter från det. Hur ser du tillbaks på det? Shout out till PK Zadeh. Han var en duktig fighter, tuff. Men it wasn't enough. Det räckte inte. Jag är stark, jag är hård. Jag tål styrk. Jag tål mycket mer än vad de tror. Men som ni såg, han kunde inte avsluta mig. Högrankad. Det är min natten. Förstår du? Men bortsett från det, vi fighter, vi tar det som det kommer. Jag blir inte rädd för att jag förlorat en match. Jag kommer bara komma och komma. Så det var vad det är. Keep coming. Ja, det låter som att det inte är någonting som sänker dig överhuvudtaget. Aldrig. Det var ett tag sedan dess. Det har ju varit lite problem här och där med att få till galor. Pandemin har ju såklart ställt in en del saker. Hur aktiv har du hållit dig under den tiden? Har du varit redo för match eller har du kanske passat på att ta lite ledigt, ta lite semester? Det är upp till en fighter att hålla sig för en fight. Varje dag, every day. Träning dag in, dag ut. Bror, jag tränar 4 pass om dag. Det spelar ingen roll. Pandemin, corona, HIV. Jag är där på mattan, jag kör. Det betyder ingenting. Jag är fighter, jag är proffs. Jag måste träna. Så att, du vet, corona det är bara en liten, you know, det är en hund som biter mig i benet bara. Sen träningen, det är stora delen. Klarar jag av det, matchen ingenting. Ja, så jag märker det är inget fel på självförtroendet i alla fall. Och det är exakt det vi ser från fighters. Man vill se en fighter som tror på sig själv, som tror på sina styrkor. Och om vi fokuserar på det då, inför denna matchen. Mario Marcus, han gör sin proffsdebut. Han har en väldigt lång karriär som amatör och A-klasse där. Hur ser du honom som motståndare? Han är jätteduktig. Sist vi körde, han var jätteduktig. Men samma där. It wasn't enough. De här grabbarna måste komma hårdare. Alltså, jag är hård. Ibland är det svårt att visa det man går för på matchen. Men det är därför vi kör matcher. Men Mario är hård fighter, duktig fighter. Men jag är hårdare. Det är allt jag har att säga om det. Och vad förväntar du dig? För att han är lite hemmafavoriten. Mm. Det är nog ingen skräll om du får en hel del burop slängda åt ditt håll. Mm. Känns det annorlunda på något sätt att komma in som borta fighter? Att du är den som ska göra fansen här besvikna? It is what it is, man. Fight the fight. Boo, yay. Det betyder ingenting. We're still gonna fight. Så det är sak samma. Det är andra hand. Fighten är första hand. Så att fans får göra vad de vill. Jag kommer göra vad jag kan. Mario behöver sina yay. Jag behöver inte det. Jag kommer hela vägen hit ensam. I'm a fucking animal. Det behövs inte. Jag gör det här. Det är okej. Okay. I don't need that. Avslutningsvis, hur slutar matchen imorgon? Vad kan fansen förvänta sig från ditt krig med Mario Marcus? Jag heter inte Conor McGregor, men ni kan förvänta er en match. Det är vad jag kan säga. Ja, jag tvivlar inte på det en sekund. Missa absolut inte Vasi Id mot Mario Marcus på Zone Pro League imorgon. Tack så mycket och lycka till inför matchen. Tack så jättemycket. Grymt, tackar.